Monster och myter är något som är fruktansvärt för ett barn. Låt mig berätta om monstret i garderoben. Vuxna brukar säga att det är en mardröm när du ser något i ditt rum. Men sanningen är värre än så. Jag har alltid sovit med lampan på, då jag avskyr mörkret. Det var nu läggdags och min pappa nattade mig. Vad säger du, lille man? Ska vi försöka sova med lampan släckt? Pappa, jag är rädd för mörkret. Det är ingen fara. Det är bara din fantasi som spelar ett spratt. Skulle du bli rädd så vet du var jag finns. Pappa pussar mig på pannan innan han släcker. Min pappa och mamma har varit skilda i över 5 år. Men han har alltid varit min beskyddare. Pappa, ja min son, kan du låta dörren stå lite på glänt? Självklart. Så gott nu. Du är en stor kille nu. De orden fick mig att växa. Men jag visste att mörkret skulle skrämma mig ändå. När jag ser runt så känns det som allt är så mycket större. Och varje ljud blir högre än vanligt. Kom igen nu, du är en stor kille. Jag blundar och då hör jag en knarrning från mitt rum. Jag vågar inte öppna mina ögon. Men jag tvingar mig att småkisa. Jag ser då en figur som är lång och smal med röda ögon som stirrar ner på mig. Monstret har långt, stripigt hår som ligger bakåt. Leendet på dennes läppar är så hemskt att jag vill skrika, men det kommer inget ljud ifrån mig. Fingrarna ser ut mer som klor som sträcker sig ut mot mig. Den långa rocken täcker hela kroppen. Monstret går sakta mot min säng medan han pekar emot mig. Du tror att du kan gömma dig? Jag vet att du är rädd. Jag vill ha din rädsla. Jag säger inget medan han kommer till min säng och sätter sig vid min sida. Han tittar ner på mig och ler. Jag kommer varje natt till dig. Du vet att jag finns. Han reser sig upp och går baklänges och stänger garderoben. Jag reser mig fort upp och springer ut från rummet till pappa som sitter vid tvn. Pappa! Vad är det? Det monster i garderoben! Nu får det vara nog. Nu får du ge dig. Pappa går med raska steg med mig in på rummet och tänder. Han öppnar garderoben och tittar på mig. Han lägger mig igen och säger godnatt medan han släcker. Jag kan inte sluta att stirra emot garderoben. Jag försöker sova. På morgonen känner jag mig så slut, men pappa säger att det var bara en mardröm. Det fortsätter i flera nätter, så jag känner mig helt slut. Men jag tar fram min mobil där jag börjar småläsa lite på nätet om drömfångare. Så jag går upp till min spargris och tar ut pengar och cyklar ner till den konstiga affären som jag kallar den. Där det finns sådana där drömfångare. När jag kommer in så känner jag en konstig doft som jag inte kan sätta fingret på. Jag går och tittar på några drömfångare medan en äldre man kommer ut. Han hade en puckelrygg med stripigt hår som var lagt åt sidan. Kan ha varit i 70-årsåldern. Hans blåa ögon såg på mig med förstående blick. Så min gosse, du har mardrömmar eller har du bara problem med något annat? Ja, jag vet inte. Brukar den komma på natten och skrämma dig? Ja, det gör den. Du talar om monster nu, eller hur? Jag tror det. Han beskriver varelsen och jag tappar nästan hakan. Hur kunde du veta det? Barn ser den och vuxna gör det inte, förutom vissa med synen. Jag har en perfekt liten fälla för det hela. Denna kommer ge honom en kick utan dess like. Du måste vara modig och inte rädd, för han drar sig till din rädsla. Säg till den att du inte är rädd och backa aldrig. Han ger mig drömfångaren som jag ser prislappen på och tittar ner i marken. Han tittar på den och ser på mig. Hur mycket har du, grabben? Jag har inte tillräckligt. Jag har inte ens hälften av det priset. Vi säger så här. Tar du den och har den nära dig. Den dagen du får egna barn så ger du den till dem
och ger mig en tanke. Jag ler och nickar emot honom, även om jag inte förstod vad det var han menade helt fullt ut. När jag kommer hem så tittar pappa på mig medan jag springer upp till rummet och sätter upp den. Jag hoppas att det kommer funka. Pappa kommer in på kvällen vid läggdags. Han tittar på drömfångaren, skakar på huvudet. Han släcker och säger godnatt. Klockan tickar så hör jag knarrningen igen. Och då ser jag monstret komma ut ifrån garderoben och han går emot mig. Där är du. Kom till mig och ge mig din rädsla. Snälla, låt mig vara. Tror du att den kommer hjälpa? Jag är inte en dröm. Jag är din verklighet. Du. Kom med din rädsla. Jag känner den så väl. Med en darrande röst så sträcker jag mig och tänker på vad mannen sa och min pappa sa. Jag är en stor pojke. Jag är inte rädd för dig. Drömfångaren ger ifrån sig ett vitt ljus som tänds över monstret som faller ner till marken medan det kommer ett skrik ifrån garderoben. Jag hoppar ur sängen med lite rädsla, men med någon form av inre styrka som får mig att säga: jag är inte rädd för dig. Monstret dras in i garderoben som öppnas och jag ser något som liknar en svart portal. Monstret hänger kvar i dörrkarmarna och skriker: du är rädd? Kom till mig så jag kan ta din rädsla, lilla man. Jag är inte rädd för dig. Monstret slängs bakåt och portalen stängs och dörren stängs samtidigt. Efter den kvällen sov jag alltid gott. Som vuxen så tänker man inte på det förrän min son kom och sa: pappa, jag har ett monster i garderoben. Låt pappa lösa detta. Jag har precis det som kommer att lösa detta problemet.